Hallo, hörs jag? Hej, jag heter Wilhelm och jag fungerar som direktör för Teknologföreningens 150-års jubileumspex. För vissa det här kanske första spexet som ni har sett. Antagligen inte för alla. Om någon här har sett ett spex tidigare så får man gärna ta visa händerna upp. Okej, ja, så det ett par av er har varit på spex tidigare. Men för er som inte har varit så, vad är ett spex? Nämligen, det är musikalisk, teatralisk, dansisk, dansalisk, vad heter det? Performance av komiskt eller icke-komiskt slag. Om ni tycker det här var dålig så här försäljningstal så ni har redan betalat för biljetterna så det har inte så stor skillnad. Men vad gör spex annorlunda än normal teater? Så här har vi omstarter. Och en omstart är då alltså publikintegration. Så ni från publiken kan ropa omstart på tyska. Och då måste skådespelarna göra det på tyska. Weiß nicht Deutsch. Det kan jag inte. Men vad heter det? Ni har programbladen i händerna och där kommer det att stå låttexter, men ni kan också hitta dem om ni går på spexet.fi och så trycker ni på stället som det står Frankenstein. Det står egentligen Frankenstein med fonten som ser ut som ett F. Och där så kan man få sångblad till telefonen också. Och det här sångbladet så står också omstartslåtar i den, ifall man vill följa med vad som händer på scenen. Men för övrigt så får ni gärna ta och sätta mobilerna på tyst, eller kanske till och med flygplansläge, så att inte våra mikrofoner börjar skrika. Nu, ja, jag fick också sånt önskemål att ifall någon har någon slags korkar så skjut inte på orkestern. Annars så tror jag inte att jag har så mycket mer vettigt att säga än att när börjar spexet?
ansikte att jag är sen. Bästa församling, vi har samlats här idag för att ta farväl till den nära anhörige Måns Frankenstein. Efter en lång kamp på liv och död vilar nu Måns i efterlivets muskulösa armar. Måns får inte vara längre i det jordiga livet, men kommer alltid att finnas i sin fars, Viktor Frankensteins, minne och i sin mors, Victoria Frankensteins, hjärta. Jag ber nu de anhöriga säga sina sista ord.
duscha för tusende gången måste du konstant pilla på din förbannade vetenskapsmaskin. Vi har precis begravt vår son och du bara fortsätter att påminna mig om hur han led och du bara lekte med din enorma utrustning. Men Piccolo Cara, jag gjorde allt jag kunde för att hjälpa vår son. Dessutom så skulle han antagligen vara vid liv fortsättningsvis om du inte hindrat mig från att fortsätta de resonligt invasiva laborationerna. Vi har delat om det här så många gånger redan. Jag orkar inte mera gräla. Kan vi bara, kan du ge dina handskar nu så att du inte kastar dem på golvet också? Anno, kom inte och skyll vår sons död på mig! Måns led tillräckligt utan att du stack sprutor i honom och experimenterade med hans sjuka kropp. Och du lyssnade ju aldrig på mig när jag klagade. Ifall vi bara hade fått ut honom i naturen och fått honom att känna frisk luft och den helande kraften av mindfulness så hade han garanterat mått bättre. Dina häxkonster har ingen vetenskaplig grund och går aldrig att metodiskt bevisa. Som om frisk luft och solljus någonsin varit hälsosamt. Tutto ciò è solo placebo. D'accordo. Måns är borta. Och varken mina häxkonster eller din vetenskap kommer att kunna ta honom tillbaka. Och, kommer du ihåg när Måns var liten och vi var och vandrade i bergen? Och vi var så lyckliga i ungdomens dagar. Och nu 20 år senare är det som att vi aldrig gör något tillsammans längre och dör bara i lappet. Charmades jag av en tjusig forskare. Och vi förlovade oss redan några lila drickar senare. Men du var alltid mer att kär i dina bäckar, din förrädare. Vetenskap och forskning, hur kan du inte förstå? Naturliga metoder, du kanske borde gå. Vi har ju skälet för, men det här är en ny nivå. Och även om det var så som du var det nog. Vi hamnar här. En relationsekvation löses inte så som furiär. Och hur du än kalkulerar kan du redan subtrahera mig. Vad är det du vill ha? Blockchain och bugga, mamma mia, can so. Det rann ut i sanden, det vi båda trodde på. Och även om det var vår son som du var det nog slutet för oss på. Det är slutet, slutet. Du lyssnar ut på mig! Så jag drar! Thank you.
dagen är ju inte lika som eller vårt förhållande från att falla ihop. Och du! Du har inte gjort ett dugg mera för oss och för Måns än min odugliga vetenskapsidkare till Macke. Vem är du ens? Förlåt, Victoria. Jag menar ju inte att såra dig, men... No, du har nog inte varit mycket hjälp för mig heller. Domstrunt vet ni chillna på skalpell och skosked. Förlåt, professor Victor, men jag försökte faktiskt mitt bästa. Vitsi, Victor, du är nog inte så smart du heller. Försök nog inte! Viktor? Jag orkar inte med det här längre. Du tappar någonting. Omstart friat, Viktor. Jag har den jätten där åt någon. Okej, till mig. Men vad har jag gjort? Mitt behov av att det har ruinerat. Låt mig familja. Ja, ert förhållande är ju inte riktigt helt så sant inte. Är det därför man kallar det för att vara gift? Nej. Men gift? Där kan det vara att du träffade mitt i prit. Igor, jag har en hypotes, men detta är en förskräcklig brådis. Innan kommer börja rosa avfall. Vi ska få med en massa saker härifrån. Åh, oh, yes! Och det där. Och hämta skottkärran i Vigor. Kärran, kärran! Var är den? Nej, men gå! Vad stoppas skulle nu inte göra saker bättre. Vi håller på att gå ifrån naturen, från den livskraft som den ger oss. All teknik och vetenskap är onaturlig och har inte en plats i ett organiskt samhälle. En röst på mig är en röst på naturen. Mera asbest! Asbest får man astma av. Vem skulle vilja ha sånt? Rösta på mig! Nå men, ser du bara! Också den axofina borgmästaren gör oss sällskap här ikväll. Leder staden genom att dricka grog. Säg mig, Krista. Vad har du åstadkommit under de senaste åren? Exakt! Absolut ingenting. Varför skulle ni rösta på en sån imbecil? Spara energi till debatten, kära Ludvig. Jag vill sopa bort det här från
tid kan du ta hem. Lille du nära dig och bli glad hem. Fast du får lite tvivl, det är bättre nu än aldrig. Alkoholen, det är något som är gott, så höj skålen. För att ta en shot utav bålen. Ja, om du inte förstår, det är det dansa. Skjuta folken. Självklart har jag jallo, Christer, men du som är så nytänkande och ungdomlig borgmästare ska säkert vilja testa på någonting mer spännande och lyxigt. Du vet att jag kan ge dig vad än du önskar dig, i utbyte mot ett godtyckligt pris såklart. Ja, som tur har jag den perfekta produkten för dig inför valdagen. Barbaras mustaschvax trademark. Sätter skägg i styr samtidigt som den perfekta blandningen tills vidare lagliga kemikalier får dig att glömma alla dina bekymmer. Tack, men nej tack. Det är mycket känsbaka lukten. Det känns flera kvarter då Bertil provade. Han fick ju inte av sig kläderna på 2 veckor. Men du kan ju inte jämföra det slaska jag gav till Bertil med mitt nya preparat. Det här är faktiskt en förbättrad formel. Barbara, jag måste faktiskt sätta stopp på dina personförsök nu. Folkets ilska är inte jag klarar av så här nära valet. Jag sa, så du prioritiserar folket över mig nu för tiden. Dessutom så har din elektricitetskampanj också skapat resistans i vissa kretsar. Vissa saker! Dessutom så har din elektricitetskampanj också slocknat ganska fort. Hör du, vissa saker måste faktiskt energiskt hålla fast vid. Det enda som... mot oss en trygg framtid är ju idioti och ohälsosam inbromsning av utvecklingen. Ludvig är ju den som går mot strömmen. Jag tror inte att det blir så mycket motstånd för det här nya policyn.
Bonjour. Vad händer i si? Ja, det gick just miste om ett passionerat tal här nyss. Har du hört att herr Lydit ska ställa upp till borgmästarvalet? Ah, alltså, en konkurrent till dig, Krista. Jag hade gärna hört vad han hade att säga. Jorla ho-ho, säger jag. Jorla ho-ho! Jorla ho-ho! Inte jag alls sådär. Men... Ja, jag kan nog säga till dig att du missar nog ingenting. Det enda jag fick av Ludvigs tal om humbug var underhållning. Ja, allt går ju ändå åt skiten i denna stad. Och Schweiz är verkligen ett skitland, även om flaggan är ett stort plus. Allora, Barbara, kan man ens beställa något här? Förstås, får du lov att vara en specialare? Ah, ja tack, gärna du. Du ser ju ändå lite vissen ut. Hur står det riktigt till? Ja, så bra man nu kan må efter att ens son har blivit kapit. Ah, visst, jo, dum fråga. Deltar i sorgen. Men hur har Viktor tagit det hela? Har du inte ett val att gå att förlora? Je ne peux pas. Vad gör en så förtjusande dam som ni på ett ställe som detta? Det är några kexer, vad står du här och smular? Har den där repliken någonsin fungerat? Omstart, den fungerar! Åh, oh, kex, sa du. Tack, jag är inte hungrig. Det brukar fungera. Att vara stadens följande borgmästare har också sin charm. Att vara en trollkonstnär med konstiga drycker brukar också hjälpa till. Namnet var Lydit. Ludvig Lydit. Jag ser absolut ingenting charmerande med en högljudd narcissist som limmar på kvinnor som kampanjstrategi. Mm. Och dessutom har du inte blivit vald än. Petitessa, min seger är klarare än korspad. Typan, en Cabernet Sauvignon. Vibrerad, introterad. Och till fröken herren. Pappa betalar nu. Okej, merci. Tills vidare är jag verkligen kapabel att beställa mina egna drycker. Barbara, en, två, fem. Jag kunde inte låta bli att överhöra er konversation med den sittande borgmästaren här nyss. Beklaga, han är en tönt. Liksom hans åsikter om vetenskap och teknologi. Ja. Vetenskap är djävulens verk och borde förbjudas helt och hållet. Allt var bättre förr. Oh, ifall det inte varit för vetenskapens framfart och min makes experimenterande så skulle min son ändå vara kvar vid livet. Precis! Och borgmästaren är roten till allt ont. Attent, borgmästaren? Men inte med en ny... borgmästare. Jag menar, ifall du skulle bli vald så öppnas ju alla dörrar. Exakt. Det kan du vara helt säker på. Exakt, det kan du vara helt säker på. Här kanske
kanske finns potential. Och jag skulle verkligen behöva en ny hobby. Jag har det. Monsieur Ludit, som din nya självutnämnde kampanjkoordinator kommer jag personligen se till att du vinner valet och stoppar teknologins framfart. Sante! Du är tydligen inte här för första gången. Kallar du mig just för en ympsvakar? Allora. No, var ska vi fortsätta denna konversation? Har du hört om sociala medier? Vi måste prata fotografier. Bilder och papper. Sluta tjafsa, jag betalar dig inte för att klaga. Men du betalar ju inte mig alls. I sint nu vinner jag där. Vad om jag äntligen skulle möta minimikravet för teklönen? Nå, inte räckligt. Jag ytterligare multiplicerar den med absolutbeloppet av Plancks konstant. Okej, deal. Gucci. Jag börjar förbereda oss här. Grorus, viftsaft. Kom igen, Måns. Vi måste hjälpas åt här för att det här ska fungera. Oj. Det gick sönder igen. Måste du alltid söndra mina saker? Jag har sagt att du måste vara försiktig med dem. Es ist kaputt gegangen. Är du färdig? Ja, färdig. Men jag ska nu föra ut den här. Så, jag förstår inte hur jag är den enda människan som har insett hur viktigt hygien är postmortem. Visste ni att under svarta döden lät läkare sina avlidna patienter ligga kvar på matborden medan de åt. Diskustos. Nej, det visste jag faktiskt inte, professor Viktor. Maten måste jag smaka as dåligt. Men jag kan inte. Besynnerligt. Vad är det? Ja, besynnerligt. Jag ser spår av det hypotetiska giftet, men det verkar ju som att en komponent försvunnit, puts väck. Fast desto större sannolikhet att vi lyckas. Ladda upp gramologskannern, den ska vara på 100% kapacitet. Igor, den bor på andra sidan.
Efter det får du läsa vad det står i lilla röda. Där står allt du behöver veta. Kapitel 5. Att återuppliva släkting. När man väcker släktingar så gäller regel 1. Följ säkerhetsanskrifterna så löper allting rätt. Kalibrera noggrant alla dina mätningsinstrument och dubbelkolla pulsen på din likpatient. Men det här kan nog bestämma, för här står ju 14-7. Den måste säkert maximeras, annars minskar mängden mol. Sen trikogen börjar avta, då vätskan här är ljus. Ja, jag ökar trycket, blandar och tillsätter 2 gram guld. Skruva upp, vrida ner och justera lite mer. Denna spaken är till låns, får vi presentera mål. Intressant. Men professor Viktor, i kapitel 5 står det att en släkting också måste vilja komma hem. Kanske Måns egentligen är nöjd där han är. Leker med min hamster där på himla Valve. Nej, nej, det går. Kapitel 5 handlar om elaka svärmödrar. Nu har jag perfektat min substanskalkyl. Godet innehöll ju någon konstig molekyl som jag tidigare inte råkat stötta på. Men med klorfluorkarbon så ska det hela gå. Skruva upp, vrida ner och justera lite mer. Sluta tvivla, nu ser så detta vi försöker få. Professor Viktor Måns är väldigt, väldigt död ut än. Vad gör vi nu? Gör vi sen för att få tillbaks min vän? Ja, vi antog ju att dödsorsaken troligen var feber. Men levern ger inte efter och är formad som en bäver. Hjälp mig nu att koppla dessa kablar hit. Och med Tesla-hatten väcker vi hans hjärta ut. All denna elektricitet gör mig nog lite skraj. Men för Måns är det nog värt varenda liten aj! Skruva upp, vrida ner och justera lite mer. Systemet är ur spel, det, vad är det vi gjort fel? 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 Ja, det är helt fatalt. Jag vill ha högre lön, annars blir jag grön. Jag som tål många våld gör mitt jobb så stolt. Ge mig nu pengar med i min portmoné. Får jag ej något smått blir det elavbrott. Men nu kära Igor, ska du lyssna på? För ström är inte gratis, vi kostar där och så. För tiderna är hårda, vill man gå på knä. Fast kanske det blir bättre med allkillat och trä. Jag vill ha högre lön, annars blir jag grön. Jag som tål många våld gör mitt jobb så stolt. Ge mig nu pengar med i min portmoné. Får jag ej något skott blir det elavbrott. Jag kan inte fatta
att vetenskap är fel. Men det är det ju inte. Men för att väcka mål krävs mycket mer el. Kanske Zeus skulle generös eller uko skulle vara sysslolös. Fan! Vi dansar en regndans. Vi har bara en chans att få ett blixtnedslag. Vi dansar en regndans. Vi har bara en chans att få ett blixtnedslag. Vi dansar en regndans. Men något är det ju som är fel. Men här står ju 3 millivolt i strålningssimulatorn, inte 3 centivolt. Det förklarar allt. Oj då. Ups. Går problemet att fixa, professor Viktor? Jo då, si. Vi fixar prefixet som ett postfix. Nu ska du se. Måns 1. Sköt sig. Måns 2. Sköt sig. Tredje gången gilt. Här kommer Måns 3! Den är färdig. Du måste vakna nu. 5 minuter. Sluta leka med Josef! Det ser ut något lyckligt. Igor, vi lyckades! Jag kan inte tro det. Jag trodde aldrig jag skulle få se det igen. Ursäkta för den våldsamma uppväckningen, men du har ju alltid en riktig tjusovare, så du behövdes inte mer än ett jökort för att få liv i dig den här gången. Jag har saknat dig som jag fyller. Oh my god! Måns, är du okej? Okay? Minns du något? Vet du, ljus i tunneln, eld, var det trångt i himlen? Okej, det är sant, ja. Ja, YOLO swag. Ni ungdomar är nog lite svårförstådda, men du minns alltså något. Du vet vem vi är. Det är jag, din pappardelle. Oj! Det förfaller ju som att något är fel. Både hans tunga och ben är ju som överkokt spaghetti. Menar du alltså
att han inte vassaste skeden i tallriken mera. Att han inte har alla bönder i kanoten. Att han inte är al dente. Att han inte har alla smurfar i Mumindalen. Ja, precis. Inte har du så mycket kapacitans du heller. Vad menar du med det? Vi tar oss tillbaka till britsen och undersöker lite. Hej, hej kompis. Hej, hej. Nej. Kom här. Kom här. Förstår du vad jag säger? Kapisch? Ja, förstår du vad vi säger? Igor, jag tror inte att han förstår bättre för att du ropar. Jag tror inte han fattar något bättre för att du står där och gastar. Jag förstår inte vad du säger. Ja, typiskt dig. Men han uppvisar ju nog tydlig reaktion på din tal. Kanske vi borde börja med att lära honom några ord så att han kan förstå oss bättre. Ja, om du går också och hämtar repet på samma gång så tar jag och inleder här. Ja, jag kan ju komma där bredvid dig. Mm. Kan du säga pappa? Två, rätt. Du heter Måns. Kan du säga Måns? Det lät som vrål. Jag tycker att du ska säga Måns. Måns. Goda framsteg, spännande. Där var ju min penne. Måns 3.0. Igor, anteckna. Måns 3 förstår grundidén bakom kommunikation, men ordförrådet är lika hopplöst tomt som Barens förråd på maltdryck efter en fredagkväll. Inled intelligensundersökning. Kan du det? Okej, om vi skulle göra som så. Sluta anteckna. Repet. Ja. Hej kompis. Du ska, ja, så. Vi ska se om Måns förstår att öppna knuten. Se man på! Anteckna! Kastarmen som vann oss den regionala turneringen i Flunkeball fungerar precis som den ska. Fast han verkar ju inte ha förstått vad vi ville att han skulle göra med repet. Hittade du boken jag bad dig leta fram? Ja, den är här. Någon av de här borde säkert. Ja, någon av de här borde nu kanske hjälpa oss. Jag vet inte så mycket. Hur ska det vara med Relationship for Dummies? Hamster, fluff eller fiende? Vem har införskaffat sådana konspirationstrams? Det är faktiskt en jätteviktig fråga som jag tycker att flera borde ta på större allvar. Det var ju nämligen så att när jag var liten så hade jag... Fokus, Igor! Försök nu hitta något bland de här två böckerna som kan hjälpa oss. Jag hade en hamster som sen bet mig. Hamster. Död! Måns! Nej, Måns! Gå tillbaka! Måns har gått bort igen! Åh, söta öde! Han tog min kapsäck också! För fan! Nu går vi! Thank you.
Sean, det ser ut som att du ska ha sett ett spöke. Inte har du väl varit i Kühenheims slott mitt i natten? Tror du jag är från Vette? Nej. Jag har sett ett monster här. På Genevs gator. Det kom du att ställa fram mina meloner inför marknaden. Tog den största. Skrek något fruktansvärt och sprang iväg. En grön jätte, så som melonen. Olsar, du stora meloner? Ludde, du vet ju hur stora mina meloner är. De är ju nog stora, de. Men fruktansvärt, Ludvig, fruktansvärt. Oj. Ett monster på våra gator. Har ni talat med borgmästaren om saken? För det här var ett trick för att få mig att avstå från borgmästarvalen. Nej, herr Ludit. Sean talar sanning. Jag har också sett den gröna vålnaden. När den försökte äta upp min stackars lilla Bertil här i förrgår. Som tur så har jag en sån bärande röst. Att den sprang iväg när jag skrek på den. Stor som en björn och grön som en orm på den. Men herregud. Är ni nu helt säkra att det inte bara var en häg? Men nej, alltså, Ludvig, borgmästaren tror inte på oss. Själv så såg jag monstret igår när jag var på väg hem från skolan. Och det var som ett grönt berg som tog ner mig och försökte mörda mig. Och min cykel gick sönder. Min cykel är sönder. Och dessutom så såg jag professor Frankenstein och hans assistent springa efter. Som om de var inblandade i saken. Men herregud, som borgmästare så kan man ju inte blindse på medan stadens folk skräms och greppas när jag blir borgmästare istället för Krista. Då lovar jag att genast ha koll på monstret. Det är det minsta jag kan göra för er, mina trogna väljare. Låt oss gå till torget. Låt oss visa borgmästaren vad vi tycker. Ja, ut med monstret, in med Ludit! Ut med monstret, in med Ludit! Ut med monstret, in med Ludit! Vilken perfekta idé! Skona mig, bäst och bäst! Detta var ju en välkommen ändelseutveckling! Medan Kristar är borgmästare. Nu kan vi skylla allt detta rabalder på honom. Och sedan blir du vald och så är vinsten min. Jag menar vår. Precis. Det här är det bästa som har hänt den här staden sedan dagen jag föddes. Det är dock också den värsta rädsla jag har känt sedan julen 75. Jaja, vi har inte tid att utveckla din karaktärsbeskrivning just nu. Småfåglarna kvittrar i mitt öra att din... För det detta kan ha något med saken att göra. Typiskt Viktor att klanta sig. Men han kunde inte ha gjort det vid en bättre tidpunkt. Ett vetenskapligt missfoster är precis vad den här staden behöver för att öppna sina ögon. Det måste inte vara populärt att vara en borgmästare som stöder teknik och vetenskap just nu. Nå, jag gör åtminstone vad som helst. Allt är tillåtet i politik och... Det kanske vore oklokt av oss att lita allt för mycket på att det här monstret bara löser alla våra problem. Det kan ju försvinna lika snabbt som det dök upp. Jag menar, om jag känner Viktor rätt så är det här monstret inte särskilt välkonstruerat. Och då är Krista fortfarande kvar med sitt jodelejho. Vi gör en liv, tillsammans vinner vi. Vi går till val med onda intentioner. För att få bort en usel kandidat. Det kommer lösa våra frustrationer. Krista är nog ett hot. Hur
ska vi råda bot. För hans idéer saknar kvaliteter. Har borgmästaren kvar, inget jag föredrar, men inget brott jag vill begå. Jag vill rensa denna stad från all ond teknik, så blir jag glad. Och jag har vad som helst, här behövs det någon. Jag känner doften av en vind. Vi har det som det är nu, var ännu bättre för. Vi måste se att han välde något slut. Vi förverkligar en ny vision. Jag känner doften av en vind. Den bort, kampanjen blir då kort. Och borgmästaren med yxa slipas. Vad om han bränns på torget, elden tänds? Alternativt kan han defenestreras. Att börja bruka våld, jag är nog inte såld. Vi måste finna ett bättre sätt att vinna. Det här är politik, skapa inte flera lik. Vi vinner en utan två. Jag vill hjälpa denna stad, sen min son. Och barnen min blev allt. Och Christer visat vi en allt för tidig grad. Vi samlösa med hans mod på Gud. Så blir det staden sökt. Jag känner att vi oss trävar till samma mål. En värld där naturen och kärleken rår. Vi kommer nog lyckas att föra en bra kampanj. Synas och höras, sen så blir det champagne. Och med mig vid din sida så ska det nog gå lätt. Jag kommer leda dig in på en tid. Med min hjälp gör vi honom helt bakslagen. Så att han inte vetar dagen. Det kanske inte bryter lagen. Kanske vi till sist har en plan. Vi har hittat på ett sätt för att vara lätt. Vi när ett på slätt, men vi ska inte bränna. Vi måste se att hans välde når ett slut. Vi förverkligar en ny vision. Jag känner doften av en bil. Vi har det som det är nu. Doften av en bil. Vad är nu bättre? Jag känner doften av en bil. Tillsammans vi förverkligar en ny vision. Vi känner doften av en bil. Jag kallar dig Vickan. På inga villkor. Kom igen! Låt oss prata om viktigheter. Som vi ser, vi har ännu en del att stå i. Finjusterar konstant vår kampanjstrategi. Be my doll, rock and roll. Fast vad du nu har koll. Jag tror nog du behöver relaxa. Intervjun! Vilken då? Har du glömt kinesiska blad? Du är bara du och jag. Och tänk dig vad om vi skulle jobba lite mera. Samla röstar, kastrera. Ta en liten paus så vi kan fokusera. Samla krafter för sen ska vi regera. Om du blir mitt lös, jag lovar dig kultör. Som minister kan jag lösa tvista. Sen när jag blir vald har jag något du kan gilla. Och reformer vi ingen tid förspelar. Tänk dig hur vi två går samman. Och du har ju ingen annan. Du och jag är båda singlar. Vill du bli min vardagssingla? No. Thank you.
Och gå var visningar genom clickbait. Och då baits som en sann influensa. Please like and subscribe. Åh, oh, jag tror jag fattar nu. TikTok är till för dansa. Vi är exakt det här. Dags och fejka romanser. Ursäkta. Vi kan lika ett sexsteg. För så blir matchen. Att du kanske lite har missat. För nu så ska vi variera. TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat. Detta blir vårt valprogram. Hela metaverse är bort. När jag blivit viral. Au, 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 au. Blivit viral. Krista kan vara en riktig ordsmed när det krävs. Valdebatten imorgon kan bli rätt jobbig även om folket är på din sida. Men ifall Krista skulle vara ur spel. Så kan han inte tala. Jag har inga problem med att avvärja verbala attacker av en man utan tunga. Anna, vi ska inte skära av någon tunga. Vi kom precis överens om det. Jag menar, det skulle räcka med en crabule de l'enfer. Eller en kortvarig koma. Ha. Det skulle det räcka med. Mm. Du som är så påhittig, du sa att du tycker om sånt här, jag vet inte. Vad är det, hur skulle vi kunna inducera en sån här crabule de l'enfer eller en kortvarig koma? Hur ska vi kunna inducera något sånt här? Känner du mig alls? Ja. Låt mig se här nu lite. Exakt den jag sökte efter. La mort verte kallas den i Frankrike. Den gröna mutsin. Garanterar en helt megamassiv krapula. Jag har kokat ihop den helt själv. Helt själv? Ludvig, du överraskar mig än en gång. Vad sa du? Den gröna modern? Som moderjord! Perfekt, jag hittar den. Jag har en plan. Jag kommer att låtsas som att det här är ett slags lyckoshot inför valet. Se till att Krista får den i sig. Perfekt! Borgmästaren lär väl sitta på baren som vanligt. Jag önskar dig all lycka till med ditt uppdrag. Lycka har ingenting med saken att göra. Jag är ett proffs. Toto! Thank you.
Jaha, lördag kväll och helt tomt är det i baren. Hur ska jag någonsin få sprätt på det här kladdiga sörjan jag lyckades koka ihop? Ja, alltså att bara lukta på det här, den här ångor ska ju få folk mystiskt besatta av min produkt. Men inte går det åt. Inte ens då jag rebrandade som mustaschvax. Det är nog de här Luddes stöntiga fantasilekar som skrämmer bort alla mina kunder. Alltså ett monster i stan. Vem skulle någonsin gå på sånt struntprat? Ser man på dagens första kund? Du ser lite hängig ut, men det fixar vi. Vad får du lov att vara? Låt vara. Jag vet inte om det här går att fixa. Men det här, ja, vill du ha någonting från baren? Alltså, du vet, bar, dricka, finns allt möjligt. Vill du ha någonting från baren? Låt vara, inga pengar. Ingen dricka, inte något annat heller. Men vadå, vill du inte ha någonting alls? Alltså, hör du verkar vara lite sour och dålig feeling är inte bra för mina affärer. Hör du, vi gör så att jag bjuder på första rundan så kommer vi igång. Sen kan vi prata lite för de andra kunderna kommer hit. Kalja på huset. Vad får det vara? Kalja? Jo. Kalja, ser du, det finns nog på lager. Sluta apa dig och ta en öl bara. Ett stort från Borres Brew, mitt egna bryggeri. Monstruöst gott, eller hur, om jag får säga så själv. Ja, vad var det du hette förresten? Du ser på något sätt så bekant ut, men jag kan inte riktigt placera dig. Kalle. Kalle, sa du. Okej. Var sa du att du var bosatt någonstans? Är det någonstans uppe i bergen eller på andra sidan sjön? Är du och hälsar på någon här i stan eller? Jag är hemlös nu. Men tack! Jag får vara här. Ute, dumma folk inne. Kalle, ja! Ursäkta, du pratar så alkoholiserat. Sa du att du var hemlös? Hör du, några tiggare vill jag inte ha här. Du får det här får vara din sista öl och sen får du få innan de betalande kunderna kommer. Och folk säger att jag inte sysslar med välgörenhet. Ingen förstår mig! Jag heter Måns, men det blev nog inte förstått för det jag sa. Lät ju ingenting som detta. Mitt huvud står. Jag är ingen polyglott. Mina meningar blir inte helt kompletta. Det känns som mitt språk är på en lägre nivå. Vi får hoppas att det hjälper med en klunk reno. Alla kallar mig ett monster. Var är felet med mig? Hur så blå, ögon små är allt de ser. Allt känns inte helt normalt. Men var är felet med mig? Jag vill ju bara vara som är. Vad är felet med mig? Jag tror det var min sista guttår. Jag måste göra av med alla dessa blickar. Redan idag kan jag mer än igår.
Så tills dess så skärper jag mig. Så skärper jag mig. Så skärper jag mig. Är på staden och går. Ingen förstår, men jag vet så jag är. Varför kan de inte förstå? Jag återvände hem när Victor mig väckte. Och nu så har jag ingen vän. Jag säger hej, vill du bli min tjej? Men de säger bara nej och nej. Ingen tycker om mig. Och jag vet att det är sant. Det finns ingen annan som behandlas likadan. Ingen tycker om mig, men jag behandlar det galant. För de är ju sämre på allt som är relevant. Det är sant. Måns Frankenstein! Men, men herregud, Måns, du lever! Men varför ser du så förjävlig ut? Oh, herregud! Klär sig ungdomarna så där nu för tiden? Alltså. Alltså. Du ser ju ut som ett monster! På ett bra sätt. Men, herregud, det är du. Men Måns, ursäkta mig, du har ju varit en av mina bästa kunder under din studietid. Men här inne kan du ju inte vara... Det blir ju sån skandal om folk får se dig här. Och hur ska jag någonsin förklara det åt borgmästaren? De har ju alla... Just så, patient. Gudskelov, där kan man ju inte vara. Folk är ju helt skogstokiga. Idag är jag nog inte en stolt borgmästare. Barbara, kan jag få ett gott... Kristar, lugn! Men, gudskelov! Amalia och hennes moster dessutom. Vad har du gett åt stackaren? Sandels, men det var faktiskt hiskeligt gott. Men, Kristar, titta lite närmare.
Den andedräkten känner jag nog igen. Måns! Men vad förskräcklig du ser ut. Ska du säga du din gamla fisk? Men, what are those? Jag tycker de är helt fina faktiskt. Men jag har inget illa menat. Men, så det är sant. Det imaginära monstret är verkligt. Jag visste att professor Frankenstein är framåtsträvande och progressiv, men aldrig hade förväntat mig något så här grönt. Det här är typ blått, vad fan. Måns, det är nog bäst att du tar och går ut härifrån. Alltså, du kan inte vara här inne längre när protestanterna kommer in från sina protester. Det skulle inte alls vara bra för mina affärer. Men, herregud, jag är inte rädd att dö en andra gång. Jag brottar ner dem alla. En i gången och två stycken utanför. Men Barbara... Barbara, vi kan inte lämna honom i byborgens klos här. Ludde har fått hela staden på barrikaderna. Men vad vill du att vi ska göra med honom då? Gömma honom? Det är en ganska bra idé faktiskt. Det är ju inte första gången som ska göra något av konstiga ställe för fuffens. Inte kan ni gömma mig. Jag är helt för snygg för sådant. Jag slutar. Nej, inte in i lådan. Jaha. Slut på kunder, Barbara. Ja, så kan det gå ibland. Tyfus och brännvin, du vet. Alltså, Ludde har nog gått helt överstyr. Verkligen, han har gått helt upp i limningen. Nu gäller det att stå ut ända tills bybornas vrede kan bytas ut mot galja. Bra idé. Igor, hur kommer det sig att du har ledigt så här tidigt en lördagkväll? Var har du din husbonde någonstans? Får det lov att vara något från baren, Igor? Men Igor! Oj, förlåt, du bartender. En kalja, tack. En absint. Oj, oj. Du ser så uppjagad ut. Som jag skulle kunna säga att du skulle ha sett ett monster. Nej, han har varit i Monaco och förlorat en massa pengar. Inga monster finns här, det är lugnt. Jag har nog inte sett någon månar, men har ni... Så att jag inte i misstag skulle stöta på det på vägen hem. Ja, du, jag börjar misstänka att det inte var en borttappad hamster du sprang omkring och letade efter här just. Det skulle inte alls förvåna mig om det var en större varelse du var på jakt efter. Inte kan jag tro på sådana vidskepelser. Inte finns det någon monster. Nej, ni hörde honom. Månen har han ju sett. Den är också skrämmande. Igor. När jag var liten så hade jag en hamster. Och den bet mig och det gjorde jätteont. Bonjour. Hej, hej! Bonjour, madame. Vad får du lov att vara? Nej, jag ska inte ha någonting. Du ser, jag är en stor beundrare av herra borgmästaren. Och jag skulle så gärna vilja bjuda honom på ett litet glassinnen. Men jag är så väldigt rädd, så... Jag undrar, skulle du kunna bjuda honom för mig? Ja, så. Alltså, precis, jag orkar inte dela med det här, så skulle du bara kunna liksom fixa det för mig? Så, en hemlig beundrare. Okej, vad skulle du vilja bjuda på? Vi har så gott som allt från Cointreau till två gånger använd dens. Nej. Herr borgmästaren förtjänar något mycket bättre. Du ser, jag har tagit med mig en alldeles egen specialitet. Det här är
kusinvitamin. Det är kusin, vet ni nu detta? Och det är brukt på fyra klaver. Det kommer att ge honom allt ord han behöver inför den stora valdebatten. Ja, jag är rädd att jag inte kan. Jag brukar föredra att bara servera min egna alkohol på min bar. Det kommer inte gå, tyvärr. Han har missförstått. Jag betalar såklart bra för besväret. Aha, men ursäkta mina misstankar. Självklart kan det gå. Helt jättefin idé. Ja, absolut. Därför, merci. Tack! Men vad är det här för någonting? Det här kan man nog inte servera som sån. Jag måste nog spela ut det med någonting. Men alltså, jag vet inte om jag kan ge dig min röst, herr borgmästare. Det är ju nämligen så att jag är lite hes. Och dessutom är det Viktor som brukar ta ton. Ursäkta mig, Christer. Jag blandade just ihop en helt ny specialare, bara för dig. Den ska ge dig allt du behöver inför valdagen. Oj, men vad trevligt. Inte är den som inte tackar ja till en liten tuting. Och inte är den heller som nu bara Lena dock. Skulle du kunna hälla upp ett glas till unge herr Viktor här också? Men såklart. Igor. Igor, förlåt. Ni är så lika, eller? Ja. Varsågod. Skål. Jag hoppas att det blir en giftig debatt imorgon. Ja, jo, absolut, tack. Ska vi skåla för den då? Men vi gör det på det här sättet så i kors som ungdomen gör, sig du Igor. Är du med här nu? Det hade inte kunnat gå enklare. Först ett monster, sen ett lättlurat fruntimme. Nu är det bara gifte som får göra sitt och sen blir monster. Sen blir borgmästaren äntligen en del av moderjord. Ja, men se på marken. Victoria, är du här ute och stöter? Ja, men vad trevligt. Det är ju så fint och trevlig stämning här ikväll. Ja, god kväll, Victor. På dig. Jo, jag är här och njuter av livet. Du ser, staden är så fylld av liv i den här tiden. Jag är här för att fylla på mina energireserver. En sekund, jag vet inte. Här, lyft. Är det Tinder? Ja, här för att fylla på mina energireserver. Men du, det där vet du väl ingenting om. För du tänker väl att den här nya elektriciteten kommer att ge dig en massa liv, va? Absurt! Jag hörde tissel om att du har sammanslagit dig med den där lorifaxen, Ludit. Ja. Du kanske har en stor mojäng och bra teknik, men han är fingerfärdig och har en vass tunga. Hur kan du trivas i sällskap med den där monsterfanatikern? Jag skulle minsann aldrig hoppa med i någon sådan soppa. Viktor? Viktor, så ryktet stämmer trots allt. Monstret är verkligen din skapelse. Mon dieu, Viktor. Adieu. Då var det gjort. Fantastiskt. Jag kan riktigt känna doften av seger. Jag antar att det gick som smort. Jag kunde inte ha utfört det bättre om det så varit en scen på teatern.
Du skulle ha sett mig. Jag spelade rollen som en blyg förnäm beundrare. Helt perfekt. Och Barbara hade ingen aning om vem jag var. Åh, underbart. Och du är helt säker på att han drack drycken? Ja, det är jag väl säker på. Jag är väl ingen amatör heller. Perfekt. Doften av seger blir bara starkare. Gudfruten kommer garanterat få död inför morgondagens valdebatt. Han har inte en chans. Attan, Ludvig, död. Vi talade ju om... Hallå, Ludvig. Vi talade inte. Uppdaget. Men jag kan ju inte ens knacka. Pappa. Måns, som jag har letat dig, kan du förlåta din stackars gamla papparnelle? Jo, förstås, allt är förlåtet och in the past, men visste du att någon försöker mörda borgmästaren? Jag menar, han är ju ganska gammal ändå, så kanske han dör av sig själv, men borde vi försöka rädda honom? Helmamino, en buone condizioni! Kan du räkna upp vi med 50 decimalers noggrannhet? 3.14159. Nej, men pappa! Du lyssnar inte på mig. Någon försöker mörda borgmästaren. Dolce Gabbana, det var det värsta. Vi måste försöka rädda borgmästaren. En hur? Vad händer? Jag ska dansa, servera på baren, en lyck och tjock, en gig och en tar. Och kom röstning och
monster, ja! Och ni ser i nästa hand. Vi ska kunna hålla en paus i 20 minuter medan jag kanske inte mår så illa mera. Så om 20 minuter får ni gärna vara tillbaka, okej? När jag tog en liten sup med din assistent här på arbetstid, medan så ut att behöva en liten tutting. Så men det är en tutting som vi tog en tur, Borre. Men va? Du borde ju vara död. Varför är du okej? Jag mår bara bra. Förresten, vi hittade din son. Hej, hallå, pappas assistent. Vakna, pappa har inte tid att återuppväcka flera fajor och dessutom har du repliker snart. Hey! Omstart, han har förbandat sina saxofon. Jag hittade faktiskt mig själv. Borg med!
borgmästaren! Omstart, berätta hur! Borgmästaren! Det där var ett solidrats drink det där! Kan vi ta en till snälla? Ja! Var bara grunden en till! Hör du, Viktor, du som är så bra med kemi och sånt där. Medan de här två håller på att super och yra så har jag något av spirituös vikt för oss att göra. Tror du att man på något sätt skulle kunna analysera den här drycken de fått i sig? Den verkar ju verkligen ha hög potential. Tänk vad kul alla skulle ha det här inne. Och vad tusan så mycket pengar de skulle vara villiga att slösa. Om jag skulle få bjuda på den på min bar. Jaha, en baklänges konstruktion. Berätta. Mer. Okej, borgmästaren. Lite real talk här nu, okej. Det är så att du och Barbara har någon grej. Ja, du. Det kan finnas lite. Men vi har inte ännu hittat True North som de säger i Chicago. Ja, det blåser ju inte så mycket på Genevsjön, så det är lite svårt att hitta. Igor, jag talar ju om den röda rosen och inte kompassrosen. Ah! Ja, vi har helt enkelt inte samma bäring vad det gäller och vad vi får ut av det hela. Ja, okej. Men jag har en lösning till det här. Sluta vara så feg! Okej, sätt på dig din bästa väst och så bjuder du henne på en öst- och vinkväll! Absolut inte! Jag har nog inte köl för att ro ett sånt projekt i lä. Men alltså, du måste lita på mig för det, chansen för sydning är mindre än noll! När du säger det så har du nog helt rätt. Exakt! Ja. Kanske det måste ta svall på dessa vågor. Men hur ser jag ut? Gå och ge den. Ajaj, barkapten. Vad sägs om en liten bordning? Men alltså Christer, herregud, du borde veta att sån här smörande inte fungerar på mig. Ja, alltså... Vad sa du om den här können? Vad var det? Bordning, ja, så var det. Nej men, alltså, Barbara, skärp dig. Ta och stick bara innan du kämmer ut dig totalt. Ursäkta, meningen var ju inte såra. Nolo! Kanske är det dags för mig att krypa till kojs då, men god kväll allesammans. Hej då! Hej då, Christer! Det där var bra! Det var helt som den här gången jag gjorde samma sak åt Aron när han tyckte om Mikaela. Ja, men, vänta, va? Minns du inte? Vi brukar göra sånt här hela tiden. Nej, jag minns nog ingenting. Men, jag kan berätta lite, okej? Okay? Kanske du minns då sen. Vi satt under stjärnorna en vinternatt. Jag kände att här någonting fanns. Du sa det att du fryser. Jag sträckte ut min hand mot dig och krävde oss. Ja, det var ett svårt att säga dig hur mycket jag det gillar. Minns du hur vi härjade hela natten? Jag sa ju att jag inte minns. Alla hyss vi gjorde, alla sprattet. Det var gryning när du sa det. Ja, vad tror du? Minns du nå längre? Jag sa ju, jag vet inte vad du babblar om, men... Nu minns jag! Men vad minns du då? Typ en man? Jag är ju typ en man. Liksom natriumklorid går vi ihop. Du ger
jag genast vet att det är dags för fullfens. Tror vi var i farsans labb och röjde runt, tramsade, skrattade och pratade om allt möjligt. Men jag minns vi härjade hela natten. Man minns hur vi härjade, hur vi skulle vaska hela vattnen. Sen vid graven sa vi hejdå. Jag minns plötsligt all min längtan. Igår jag sagt det. Vits är så bra. Men vad ska vi göra nu? Jag vet. Alla planer har jag sparat. Perfekt, vi är tillbaka. Det är vi mot världen. Vi ska bara härja hela natten. Kanske kan vi skippa valdebatten. Vi ska bara härja hela natten. Nej, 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 nej. På blockchain. Ja just det. Jag äger bara apor. Yeah. Bilder av apor. Yeah. Som ni inte kan stjäla. Oh, ska ni veta. Crypto bro. Yeah. Kallas jag men tappa allt. Även om det var bitcoin. Woo. Bara köpa inte sälja. Då kedjan jag välja. Vi ska flyga till månen. Håll ut. Se då världen det går ut. Diamanthänder har vi råd att ta en sup. Köp nu, toppen är inte nu noll. Kontakten har slut, ett snabb lån tas ut. Framtiden är sans på. Köp. Tack för att ni har kommit hit. Det är samma bas jag hittade i Måns. Ditt mixtrande för att
fixa smaken. Måste ha räddat de båda från Måns öde. Vem har gett dig flaskan? Alltså, jag vet inte. Det var någon helt okänd typ. Någon som kom in på baren med väldigt besynnerlig dialekt. Barbara, vi har en mördare på byn! Skamligt. Vi måste nog inte sätta språng på undersökningen. Ja. Här. Du sa ju att du hade tagit hand om honom, men där står han helt frisk och kry. Så kry som en senil gammal gubbe nu kan vara. Hur är det möjligt? Jag lovar att han... Nej! Det här är helt omöjligt. Ska han ha fått giftdrycken så ska han garanterat vara borta med 68% sannolikhet. Det är helt säker på. Det står ju till och med på flaskan. Du täcks inte beskylla. Hör på, gott folk. Denna valdagen är sponsorerad av Barres kraftöl och spiriter för äkta karrar och fagra kvinnor. Drickar finns av alla sorter. Något för alla livets motgångar. En snaps för syfilis. En lagar för förlamning. Och förstås en liten tuting för lite tuberkulos. Det som inte finns i mitt sortiment är inte något ni vill dricka. Idag bjuds på det nyaste nytt, en specialare mot det värsta abstinensbesvären. Du fattar ingenting.
Du pratar inte Jo i procenten Ännu en shot av sint i din strut Känner du all din oro ta slut Fattar glaset är du klar Och den uppge allt du har Da da Mitt i allt är det nästa dag Och vad jag känner obehag Varför så går det alltid så här Aldrig igen Hemdokan fem Skyller på den Knäppskallen Men sen igen Felet var vem Min gröna vän Gröna kompis Då var jag av 20 gröna elvan Kommer nog aldrig mera vänta Längst in i skåpet får den bli kvar Ända tills nästa gång det blir Kalas Det är dags för vi vet att
sen börjar med ett leende. Ett asyl med chef för mitt välmående. Jag skulle ju nog aldrig dricka mer, men jag tar en liten för jag har fått några krapula. Gjort någonting. Dessutom var det de som började. Någon har lyckats ägga upp för att bli mördad. Jag skulle aldrig ägga upp någon. Ursäkta, ursäkta. Debatten börjar. Vi får ta det här om mördaren senare. Bästa folket, idag är dagen ni alla har väntat på. Nämligen valdagen! Så trevligt att se så här många av er på plats här idag. Hela 4,7% av Genèves befolkning har visat sitt stöd för demokratin och bestämt sig för att rösta om den nya borgmästaren. I vänstra hörnet, för ente år i rad, har vi vår gamle gode borgmästare Christer. Med lika framåttänkande och innovativa val efter år efter år så har han kommit med massiva framsteg för Genève, som till exempel i högra hörnet har vi vilda kort, en helt ny utmanare, herr Ludvig Ludit. Som en maktgalen, jag menar passionerad kämpe emot modernitet, står han starkt emot Christers politik om framsteg inom vetenskapen som han anser vara självaste satans verk. Naja. Vi går över till valtalen. Christer, varsågod. Tack så mycket. Vad trevligt att ändå så många kunde komma på plats idag. För det är ju ni som bestämmer om Genèves framtid, och det är det fina med demokratin vi lever i. Jag kan lova er en stor satsning på många tekniska lösningar som kommer att förbättra allas vardag. Tänk er kullerstenar, elektricitet, kontemporär sjukvård, kanske till och med spårvagnar. Oj, oj. Och mycket mera. Det var det för den här gången. Men mera kommer. Vi skulle också vilja göra en tidlös satsning på urverk av alla dess slag. Rösta på mig för en bättre, ljusare och modernare framtid. Tack! Det blir nog bra, jag lovar. Tack, tack! Tack, Christer, för ett klockrent tal. Vi går vidare till utmanaren, Ludvig Ludit. Ni ska inte lyssna på djävulens ord. Klister, säger jag, för likt Barbaras mustasch, kladd, grejs i mojs, så är det svårt att bli av med honom när han en gång har hamnat någonstans. Men nu finns jag här för att leda er rätt. Ja, oj shit, vänt, jag måste leta först. Är ni med här? Sint vill jag ha dem med. Var blev jag? Just det, kloaksystem, det skitar jag i. Spårvagna, det är bara trams. Och vadå sjukvård? Har du, till exempel, just du där, någon aning om vad som finns i de moderna läkemedel du så glatt proppar i dig? Nå, inte jag heller. Det skulle kunna vara fast vad.
Vi har också sett hur Christers kära vetenskap har lockat fram det otäcka monstret. Rösta på mig så blir allt minst lika bra som förr. Ja, tack för ett intressant tal. Tack för ett ganska dåligt tal. Inget personligt, men ja. Om inte annat så går vi över till valdebatten. Orkestern, hit it! Okej, första frågan. Berätta om de bästa kvaliteterna hos er motståndare. Ludvig Ludin, en man utan lik, han ska vaj är sliten. Stackars lilla skit, han är smart, men aldrig med flit. När det kommer till krig, att han var en bandit. Pengar finns fler i, homre och parti. Och så klart toxic, masculinity är farlig för sig. När han rent blir, så ta en bit omkring, ser vi er king. Borgmästaren, more like all. Borgmästaren, han lever en borg och han lever som en år. Men i 15 år, han var så snål, han festar med. Skiter i dem som dör av våld när han fann ett sliski och han dricker mål. Strumpor med hål värmer huset med kol och värsta val, hans politiska mål. Ser och kring tänker allt lite större med mig så blir nog allting bättre. Vi tar steget in i framtidens ljusa värld och låt mig leda er på denna färga färd. Lyssna på mig, tro inte att jag ljuger. Jag bryr mig om er och hade suger. Folket röstar fram den som är bäst eller den som ni gillar mest. Okej, nästa fråga. Hur ska ni stödja Genevs ekonomi? Jag kan allt om Stardust. Jag äger Starbucks, nästa high-tech-grejen. Sen äkta business, det är din egen krypto. Du skulle förstå, du är så jävla dum, du kan inte bli klar. Ludvig heter jag, säljer silvervatten. Arbetar alltid hårt och drar mitt stopp i snacken. Olik Jansen, som går i skitiga fracken. Ett skifte i makt, sätter skrifter i chans. Tänker allt lite större med mig så blir nog allting bättre. Vi tar steget in i framtidens ljusa värld. Och låt mig leda er på denna fagra färd. Lyssna på mig, tro inte att jag ljuger. Jag bryr mig om er och andra suger. Folken röstar fram den som är bäst eller den som vi gillar mest. Då skriver vi till folkomröstning och vi har kommit på en lösning. För minimering av administrering sker röstningen genom handuppräckning. Tänden hon säkert kan, gör mig inte alls till en mindre man. Men nu söker jag orden, handlar om orden, en bokstav jag inte fann. Halva ordet har jag missat, återstår nu att den gissa. Måste chansa något fastän det inte låter riktigt rätt. S-K-U-N-K, Wörnestavel på, Dr. Frode van de Grom.
efter trollen ta sig svar. Ska du börja ta det på allvar? Suttit för länge på denna bar. Ska du börja kunna komma fram till rätta svar? S-K-U-R på sig med en knö. Kan gå till bars och till barkö. När man vidgar sitt ord för råd kan man lösa denna kod. Vilken tur nu att jag har lösa Wordet innan solen bort försvann. Ja, tack för det. Nu har vi bara den mest spännande delen av kvällen kvar. Det vill säga folkomröstningen. Och den funkar så som den alltid har gjort. Det vill säga med handuppräckning. Vi börjar med rösterna för den sittande borgmästaren Christer. Ja, det var... Det var ju inte så jättemånga röster. Vem här skulle ge sin röst åt Ludvig Ludit? Ja, så var det. Genève har sagt sitt. Vinnaren av borgmästarvalet med häpnadsväckande 140% av rösterna är Ludvig Ludit! Staden och mitt valmaskineri har sagt sitt. Ludvig vill ni ha och Ludvig ska ni få. I 37 mörka år har staden förpestats av kolrök, demokrati och vetenskap. Men nu är tiden inne för en ny era av envälde. Den ludvigianska eran är invledd. Som er rikskans, som er borgmästare, blir min första verkställande order att vi ska sluta illustrera vetenskap och räkna inte med någon matematik. Men, och elände! Man är galen! Exakt, han är ju värre än min granne Eko-François! Och ni har äntligen skyldigheten att hålla käften. Men det var ju du! Det var du som var i Barbaras bar och det var du som skulle mörda! Själv är ni bara, herregud! Jag visste det! Folke, ta fast denna varelse! Och ni, herr Frankenstein! För er tre. Förbered er på att lämna staden innan solens strålar har nått Sankt Piers klocktorn. Förväntar jag mig att ni är ute från staden, annars får ni också smaka på yxan. Pappa, igår. Imorgon är en domedag för dig, ditt vetenskapliga missfoster. Men idag är det fest mot Barres bar. Jag bjuder en runda åt mig själv. Barbara! Borde vara den! Barbara! Nej, säger jag väl nej åt betalande kunder. Vänta, va? Mamma! Mamma! Nej! Måns! Nej! No! Måns! Är det nu? No! Måns! No! Måns! Måns! No! Yeah!
Jag är ändå fast. Ingen tycker om mig. Men jag spelar vet att det är sant. Det är mitt i natten. Varför spelar du flöjt mitt i natten? Nej! Okay. Ingen tycker om mig. Måns, jag menar... Måns? Mamma? Du borde kanske hellre fråga vad Ludvig har gjort åt mig. Jag kan inte förstå att det här är sant. Är det verkligen du, min lilla pepparkaka? Ja, det är jag. Är det här någon slags hägring av Måns? Min hunger är åtminstone verklig. Jag har inte ätit på flera veckor. Hot dog med mycket surkål. Det där är precis något en hägring också skulle kunna säga. Men jag kommer förberedd. Måns, var beredd att svara på följande frågor. För att bevisa att du inte är en ödla. Men jag känner ju mig som en ödla. Har du sett mig? Vad heter din mamma i mellannamn? Vad heter hon? Amelie Joël. Ah, mais c'est vrai. Okej. Hur många konstiga 1800-talsmonster ser du på bilden? Nej. Jag hatar kapchan. Du måste klicka. 1, 2, 3. Perfekt. Alltså, okej, något som bara Måns skulle kunna veta. Måns, vad hände på din 4-årsdag? Åh nej. Du var så gullig. Vi hade beställt en clown åt lilla mini Måns. Och du blev så rädd för honom att du spydde på din gudmor. Nej. Hjälp mig. Victoria, vad gör du här? Att du täcks komma hit. Att du täcks komma hit. Igor, jag förstår din ilska, men det hjälper inte oss för tillfället. Kan vi alla ta ett djupt andetag så alla lugnar ner sig lite? Jag förstår alltså massor din ilska och jag ser så mega fittig, men vi gör nu så här. Ja. Nå, vad vill du? Åt med det! Vi har inte hela kvällen på oss, speciellt inte efter att din nya kumpan har vänt hela staden emot oss. Och Victor, jag vill bara veta om det är sant. Är det här monstret verkligen vår Måns? Hur är det möjligt? Lätt som en plätt. Man kopplar på gramologskannen och vrider. Jag fullständigt skiter i den vetenskapliga processen. Det var som vanligt en retorisk fråga. Men hur gick det verkligen till? Var det alltså magnetisk kjol, många ord. Precis. Ja. Så ointressant. Helt sjukt. Förlåt, Victor. Jag är bara så överraskad över att se min son igen. Även om man inte är särskilt skön i ögonen. Sluta mobba vår son! Vi har faktiskt en mördare i makten. Ludvig försökte mörda borgmästaren och några andra på köpet. Tur nog serverade Barbara inte giftet rått. De skulle ju bara få en förjävlig krabulens. Det var vår son! Förlåt, jag visste inte att det var gift. Du, inser du att det var samma vätska som fick vår Måns att trilla av pinnen? Nej, hold up.
Nu är det lugnt. Betyder det här alltså att jag tar en hemlig beundrare? Din gamla fisk. Och Viktor, Viktor, jag kan inte komma med några ursäkter för jag har gjort, för jag har faktiskt varit en riktig idiot. Men kan ni vara tysta? Ni är värre än de här byborna som kom hit och kastade tomat på mig i natten. Exakt! Jag tycker att det här är faktiskt jätteolagligt och Måns borde inte vara där. Det är Ludde som borde vara där istället, det är vad jag tycker. Och hur tänkte du fixa det så då? Ludde sitter på en maktposition. Hur ska han sitta i skamstocken? Ja, den här Ludvig är ju nog mycket jobbigare att tampas med än vad jag tänkte mig. Men oroa er inte. Ni kommer att få nog loss er vän innan ni hinner säga schweizerost. Svektartro! Checkta bort! Ja, det var ju inte så rätt. Jag bara fruktar här. Ingen schweizerost. Schweizerost! Med all respekt, borgmästaren, så är din optimism lika förspilld som Igors kampvilja. Vi kommer att bli tvungna att fly staden bara vi har befriat lilla Måns. Nå, vi kan inte bara fly. Vi måste få folket att stå upp mot Ludvig och få hjälpa Måns att inte tappa sitt huvud. Men vi måste rädda hela staden och vi har så lite tid kvar av spexet. Men hur ska vi få folket att lyssna på oss? Ludvig har bannlyst allt som kan kallas vett i den här staden. Ah, jag vet, det var min idé. Jag vet. Vi kedjar fast oss i Luddes face! Ja! Woo! Eller så blockerar vi gatan! Åh, oh, nej! Igor! Men, ja, nu blir det ju svårare nog, men... Victoria! Du har ju nog rätt. Det här är vår stad. Vi kan inte lämna folk i klistret på det här sättet. Men, och Igor, det går ju bara att gå förbi. Gatan är ju ganska bred, som det heter. Ah, fuck. Men då kan vi lyfta upp honom och flytta honom ur vägen. Det är inte ett problem. Okej, men jag är bättre på honom. Okej. Vi limmar fast oss i Luddes yxa som han ska hugga halsen av. Aj. Atta. Lim. Lim. Vad om vi skulle limma fast alla andra i marken? Oh, en bättre idé! Med vilket lim? Vilket lim? Hallå? Men ja, Barbara! Hon har ju ett sån här klibb eller mustaschvax som hon försöker sälja det som. Det enda det duger till är att sniffa. Men det är ju också mycket kladdigt. Alltså, det häftigaste jag sett i mitt liv. Det ska kunna fungera som lim. Kom här. Hej, sluta viska. Jag vill också lyssna. Det här är faktiskt mitt spex. Bort! Repetitessar. Jag måste stille mitt av helt nyka livet. Kroppar ur det fullmöjligt tills han bara knider. Det är ganska kult. Du bara pratar strunt. Lim är faktiskt användbart i en massa twister. Jag kan koka upp en sats varje skalas klister. Det är ganska smart. Låter användbart, smart. Lim, kom man läsa allt. Lim, ja det är så varmt. Lim, det kommer oss rädda från Luddes klor. Och måste befria. Vad är planen nu egentligen? Ja, så långt hade jag inte riktigt tänkt. Nu har vi ändå en massa lim i en kittel. Det kan bli ett klippigt avslut på vårt kapitel. Ludde är ett hot, klistra fast hans fot. Det var bland det fiffigaste jag hörde säga. Och om han inte kan röra sig kan vi honom veja. Ludde ska vi slå, rättvisa vi nå. Lim, kom att läsa allt. Lim, ja det är så varmt. Lim.
har astma. Alla stadens skör och kalter teks av liv och stoppar kalter. Vänta, en sak har vi glömt. Vi fastnar med, du är inte dött. Till det sitter jag på svaret. Egon, du minns för barbaren. Barbaren, menar jag alltså Barbara och Christer, de hade väl någonting på G. Nej, aldrig inte på barbaren. Man låter mot en kick. Och så har man aldrig glister skor. Lim, lim, lim. Lim, lim, lim. Välkomna jord och håll. Lim, lim, lim. Att vi klistrar skorna ett övertag. Och nu är vi borna. Lim, lim, lim. Sånta rösta av. Lim, lim, lim. Ja, det är så val. Lim, lim, lim. Det kommer att sträcka en massa lim. Till leda, till seger. Egor, vad har du alltså tänkt dig? Vad är planen med det här? Jo, vi tar och limmar fast Luddes utterdörr. Sen kan han inte längre komma ut. Sen rusar vi iväg till Måns som sitter i bur. Vi härmar en björn, river upp dörren och sen kan Måns gå fri. Vi kan också klä oss ut till Harlevis och filma in en liten video. Var vi visar häng med vår bästa bjölegäng. Sen kan aldrig Ludde festa med igen. Ja, sen kan aldrig festa med igen. En mediestorm för att rädda min vän. Hjälta viva vi, vem måns vi släppa fri. Alla människor i Genève, vi som vi, som vi, som vi, som vi. Ja, alla i Genève, vi som vi. Köp Monster merch. Det mest skräckinjagande mode inför avrättningen. Stopp! Vakta! För bort dessa jöka! Tror ni att ni kan göra vad som helst i min stad? Och Victoria, vad gör du där med dem? Kom hit! Genève! Framför er ser ni en maktgalen mördare! Hon är en bluff!
hans fiende. Tro inte på vad hon säger. Nej, nej, det är faktiskt sant. Denna man har inte försökt döda bara en, inte bara två, utan tre personer, medborgare i vår stad. Omstart i Jörla. Jörla. Nu är jag faktiskt riktigt trött på dessa anklagelser. Så jag ber om lov att... Nå, vem skulle jag behöva be om lov av? Vakter! Avlägsna vänligt och ovänligt och bestämt detta på trask från mitt torg. Kära Ludvig, hur ska det vara med en segarskål inför avrättningen? Gör det inte du förlorat! En skål! För mig! Tror du jag är helt dum? Varför skulle jag dricka av mitt eget gift? Han sa det! Nej, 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 nej! Alltså drycken som gör folk illamående. Alltså han sa det ju just! Falke, han erkände själv! Men vad är nu satan? Allt måste man göra själv! Då tar jag yxan i egna händer! Victoria, jag kan inte släppa dig. Vi passar så bra ihop. Victor, nu när Måns är tillbaka så kanske vi ändå kan försöka sätta våra chakran i linje. Något sånt. Ja, nu när Ludvig har blivit avsatt så blir det ett nytt svep av ansvar för dig, Christer. Jo, visst. Men vad betyder den här nya ansvarsägaren för oss? Inte skulle du ha... Tänk på att ta en liten påtår till vår relation. Ja, men absolut. Så länge ingen ser och du fortsätter vara en bra kund på min bar. Ah, fantastiskt! Öla! Hoho! Du är lim i en megalimdunke. Om du vill ha oss med sin livsarkunke. Vi lämnar dig i din megalimbalja. Medan vi går. Nu når sitt slut, så vi tackar och vi bockar. Vi hoppas att ni har det kul, ut vi plockar, festen lockar. Du är fast, vi har räddat vårt monster. Ingen är trans, nu är det slut på häxkonster. Fram med talansen och folken varja. Varna oss gå på en mega bajt gal. Gör en ändring och så får ni se. Dom
största succé. Du är fast, vi har redan bort monster. Ingen är trans, nu är det slut på häxkonsta. Dammet har lagt sig och folk är i varga. Låt dem oss gå på en megabajkalja. Fångar av ett bilanse, min frihet är fast. Jag fick känsla att du inte behöver mera hus. Sen börjar du nå sin slut. Snart måste alla ta sig ut. Vi hoppas att ni har det kul. Ut vi klockar, spetsen lockar. Du är fast, vi har räddat vårt monster. Ingen med trans, nu är det slut på häxkonstar. Dammet har lagt sig och folk är i arga. Alla tackar jättemycket för att komma och kika på spexet Frankenstein. Ett jubileumspex. Och det har varit en fantastisk publik. Tack jättemycket för att jag har fått det här göra den föreställningen just för er. Men jag skulle vilja presentera några fler som inte har synts på scen idag. Som ändå har varit med i det här spexet med och varit jäkligt viktiga här. Vi börjar med den gruppen som egentligen i slut haft allt ansvar. Och se till att det överhuvudtaget blir av. Vi har direktionen! Sen har vi givetvis de två som ser till att åtminstone vi skådisar och hela heten vet alls vad de håller på med här. Vi har våra regissörer! Sen har vi de som har sett till att det finns en story, ett manus. Någon som har skrivit det här. Det är ju manusgruppen! Sen har vi de alla som har sett till att det finns att spela och att sjunga. Jag talar med dig som arr- och låtskrivare! Sen har vi ju någon som sett till att vi sätter fötterna i takt ibland och att det finns någonting att dansa och att vi dansar rätt. Det är ju koreograferna! Sen har vi den gruppen som ser till att våra face är så fabulous ut som de gör idag. Det är ju sminkgruppen! Sen har vi ju de som ser till att alla outfits är on top, drip check. Det har ju givetvis kostymgruppen!
Sen har vi ju gubbarna i våran som ser till att vi hörs och syns. Vi har ju teknikgruppen! Sen är då frågan, vad är ett spex om ingen vet att det kommer en visning? Om ingen vet att de ska komma dit? Men de som har sett till att ni vet att ni ska vara här idag är ju PR och marknadsföring! Sen är ju aldrig ett spex komplett utan rekvisita och backdrops och allt det här fina som finns här syns på scen. Och de har ju scengruppen gjort! Och sen har vi de hjältarna som tyvärr inte kunde vara just här idag. För de fixar en jättenice nahare till oss på det för tillfället. Och det är ju kalasgruppen! Stora plan! Sist men inte minst, de som har skapat musiken var i ryggraden i Alltid Musikaliskt idag. Det är ju orkestern! Men vi skulle nu vilja tacka också er genom att sjunga en liten låt. One, two, one, two, one, two, three, four. Efter fem år blev vi bara ett spektakel att ta tillvara. Spex, dansen är spex, dörren är spex, dörren är spex, dörren är spex, pola banken, pola banken. Nu är det dags, dags, dags att säga hej, hej, hej. Vi tar en snabb, snabb, snabb tårta till dig, dig, dig. Ja, nu hoppas jag att den här mikrofonen fungerar. För ni som ska på banketten, som vi har bussar som väntar där utanför, någon från spexet kommer att kolla era biljetter. Så ta fram era kidet biljetter. Efter fem år,